Hur känns det att vara här på Special Olympic Games? Bra! Vad är det som är bra då? Roligt att träffa vänner och kompisar. Ja, hur har första dagen varit? Toppen! Vad händer imorgon då? Är du taggad? Imorgon är tävling igen. Jag är astaggad. Det ska bli skitkul. Hur tror du det kommer gå då? Vad har du för mål? Vinna! Vinna alltihop? Oh ja! Det finns bara guld. Ja. Snyggt. Vad betyder idrott för dig då? Ja, hade jag inte haft idrotten så hade jag ju varit en hemmasittare, så att... Det hade inte varit något. Det hade inte varit så kul. Nej. Hur är det nu då? Bra. Nu får man öva idrott och vara med kompisar. Det gillar vi, eller hur?